Hallå, hallå och välkommen. Jag har just kommit hem från jobbet och det är så sjukt varmt ute och jag tänkte att jag lär ha någonting att dricka. Och då fick jag tips om en sommardrink som jag tänkte jag skulle göra. Och det är bara jordgubbar och äppeljuice. Och det är så gott. Jag tänkte att jag ska ta det innan jag gör någonting annat. Om det är någonting annat när jag hör i bakgrunden så har jag bara knäppt på min dammsugare sen håller på att köra sitt race i sovrummet. Nu får faktiskt min mixer jobba lite. Så. Så jag ska ha 250 gram jordgubbar. Och. Så vi kör. Jag har ingen aning hur mycket det är, men vi kör den på hel också så. Kör vi in sådär. Sen ska vi ha 5 deciliter äppeljuice. En bunka i kylen. Så nu ska vi ha... Jag hoftar. Vi kör så där. Och sen ska vi ha lite mynta. Och då har jag bara så. Och köpt lite mynta. Idag bara för att jag visste att det skulle bli lite varmt de här dagarna. Och imorgon ska det bli ännu varmare. Så då har vi lite myntablad i. 10 stycken kanske, någonting sånt. Sen kör vi. Tänk om det här var lukt-tv. Fy, 17 har gått där. Men nu ska jag i alla fall sätta mig ner, njuta av den här och sen ska jag tänka hoppa in i duschen. Det är en ny dag imorgon. Men ha det bra så ses vi igen. Hejdå.